Streik und Demonstrationen der werktätigen Handel. Det här är berättelsen om vad som verkligen hände under kalla kriget och hur nära det några gånger var oss. Unika vittnesmål från de som var med. Och vad hade egentligen hänt om kriget kom? Vi ska nu tänka oss tillbaka till 1972, 82, 86 eller kanske rent utav 1989. Det spelar inte så stor roll egentligen, men det är där någonstans vi lägger vår spelplats. Och det kommer att handla om hur Sverige planerade inför att överleva ett tredje världskrig och de enorma satsningar som gjordes på varje nivå i samhället för att klara den då i allra högsta grad närstående katastrofen. För så kändes det nog då under kalla kriget. Världen och Sverige var på helspänn. När och hur skulle det nya stora kriget börja? It is called a Cold War because armed forces, although used as a threat, are rarely unleashed, and blood is not spilled in the massive battles that we think of as war. Det är ett långt land, låg som ett block mellan NATO och Warszawapakten. Politiskt sa man att vi skulle vara alliansfria i fred, syftande till neutralitet i krig. Syftande. Det här var det svenska politiska ställningstagandet under kalla kriget. Och det är ingen hemlighet idag på vems sida vi skulle stått på eller vem vi skulle frågat om hjälp om det behövdes. Men där är vi inte än i den historia som vi nu ska försöka berätta. Man visste om att det fanns en hotbild, det var ingen tvekan om det. Det här är Håkan Svedin som var en av dem som planerade försvaret inför den invasion många trodde skulle komma. Mycket arbete lades ner på att så tidigt som möjligt kunna förstå hur ett anfall skulle kunna börja. Och det var ingen lätt uppgift, för det skulle kunna börja hur som helst. Till exempel med ett sabotage mot ett viktigt mobiliseringsförråd. Det är inte bara de ordinära anfallande styrkorna som finns, utan det finns andra typer av stridskrafter som motståndaren kan använda. I fredstid finns etablerade agenter i landet som förbereder sabotageverksamhet. De finns mitt ibland oss, kanske alldeles intill dig. De har smält in i samhället med de mest skiftande sysselsättningar. För en fiende i öst fanns geografiskt 3 viktiga saker med Sverige. 1. Närheten till Atlantkusten, landvägen över Norrland. 2. Den långa kusten mot Östersjön och Gotland som strategisk ö mitt i innanhavet. Och 3. Kontrollen över Öresund, den enda infartsvägen till Östersjön. Hade väst och öst hamnat i en större väpnad konflikt under kalla kriget skulle vi blivit påverkade och sannolikt indragna i densamma.
Det är en stor yta att försvara, men det var man fast besluten om att göra. Det svåra, det var när man skulle ta beslutet att mobilisera. För det innebar ju att hela samhället skulle träda in i någon form av version 2.0 som skulle vara väldigt svår att backa ifrån. Så vilka var då tecknen och hur allvarliga skulle de vara för att ta det svåra beslutet att välja mobilisering? Att mobilisera innebar att hela landet skulle förberedas på krig, både civilt och militärt. För att ta beslutet krävdes ett ordentligt faktaunderlag som man inte gjorde något förhastat. 163248. Runt om i landet låg Försvarets radioanstalts anläggningar, FRA. Deras uppgift var bland annat att lyssna av Warszawapaktens radiotrafik och upptäcka avvikelser. Dessa skulle kunna vara att militära övningar i öst bara fortsatte i månader med fler och fler inkallade. Eller att sovjetiska civila flygplan skulle ställa in alla sina avgångar och istället bli stående till militärens förfogande. Utöver FRAs signalspaning hade svenska ubåtar också gjort märkliga iakttagelser i vår historia. Deras primära uppgift var också att osynligt spana och lyssna efter avvikande beteenden. Och kanske var det de som nu märkte att nya radaranläggningar som aldrig varit igång tidigare helt plötsligt börjat snurra på andra sidan Östersjön. Det finns några tillfällen under den senare delen av kalla kriget där man på allvar undrade vad det var för någonting som höll på att hända. Till exempel en till synes oförklarlig explosion i ett mycket viktigt granat- och minförråd söder om Stockholm. Den olyckliga sprängningen i förra veckan av Ett ammunitionsförråd nere i Järnaområdet går i luften. Och vad ska man dra för slutsatser av det? Har det börjat nu? Har kriget startat? Men varför skulle någon vilja spränga ett förråd med ammunition? Vad skulle det känna till? Idag vet vi att just det sabotaget var ett misslyckat inbrottsförsök. Men det visste man inte då. Då kunde det lika gärna varit ett led i den stora kartläggning som gjordes av landet för att testa krigsberedskapen i samhället. Har du skissen över stationen? Fientliga krigsförberedelser skulle göras av så kallade sabotageförband vars uppgift var att ställa till med så mycket oreda i samhället som möjligt före ett militärt anfall. Man räknade med lönnmördare, olaglig avlyssning och förberedda sabotageplaner. Och förutom sprängningen av ammunitionsförrådet i Järna och de misstänkta ubåtskränkningarna inträffade faktiskt fler märkliga händelser. 1983 visste man inte vad det var som höll på att hända då elförsörjningen i en stor del av Sverige kollapsade mitt i vintern. 1981 så övade Warszawapakten för storskaligt krig i deras så kallade Zapad-övningar. Zapad som för övrigt betyder väst. Det här är händelser som enskilt inte gjorde någon nervös för ett annalkande krig, men som i ett sammanhang fick en helt annan värdering. Men om något hade hänt på riktigt så hade också allvarliga rapporter från civila aktörer och diplomater haglat in över den svenska riksledningen. I Stockholm finns ett unikt filmarkiv med produktioner som handlar om hur Sverige skulle försvaras i händelse av krig. Där finns allt från flygplan till stridsvagnar och sjukvård till ledarskap. Men även produktioner som handlar om hur ett anfall mot Sverige skulle kunna inledas.
I filmerna Diversionsförband och Spioner finns de från 80-talet, visas hur nyckelpersoner mördas, hur viktiga anläggningar saboteras och hur maskerade lönnmördare infiltrerat hela samhället. I ett inledande skede skulle det alltså inte bara handla om militära mål. Men vem skulle då avgöra och ta beslutet om en mobilisering? Det där som var så svårt att backa ifrån. Det fanns givetvis en plan för det som få känner till idag. Totalförsvarets chefsnämnd var de som skulle avgöra hur allvarligt hotet var. De fungerade som en kontrollinstans så att ingen trigger-happy militär eller enskild politiker skulle göra något förhastat. Föreställ er nu att det här händer på riktigt. Jag vill rikta mig till alla svenska medborgare och mana till lugn och besinning i den svåra situation som Sverige nu befinner sig i. Det stora anfallet och en väpnad konflikt mot Sverige är nära. Det som startade med sabotage mot hela det civila samhället övergår nu i att stridsflygplan lyfter från andra sidan Östersjön. Utsatts för en militär aggression. Vi har gjort allt för att bevara fred. Sverige har djupast sett inga fiender. Allmänhetens gensvar på orden om allmän mobilisering har varit överväldigande. En mobilisering kan liknas vid en bläckfisk vars armar sträcker sig ut över hela Sverige. Någon sätter på värmen i ett hemligt bergrum någonstans i Mellansverige och någon låser upp ett stort förrådskomplex med hundratals stridsvagnar i Skåne. Och chefer för verk och myndigheter beordras att ta sig till civila bergrum, precis som det här. De stridspiloter som överlevt attentaten skickas upp i luften och ut över Östersjön. De har övat hårt för det här. De vet vad det är de kommer att möta. Och de vet att det inte kommer att sluta lyckligt. Anfallet mot Sverige har börjat och nu finns ingen återvändo.